The burk for today. Kan du få hålla upp den högre, Jonte? Så, där ser man eternatus. Det ser ut som ett jävla Yu-Gi-Oh-kort alltså. Ja, men det är faktiskt typ utom jorden eller något. Okej, då öppnar jag den här. Bonk. Han är här i då. Ja, det var roligt att hon har bonkat in i micken så. Fuck, kortet trilla. Måste ta hand om kortet. Kortet är värt med. Fuck, jag tappar igen. Eller vänta. Jag kom på, jag måste hämta en sak. Ner med kameran lite, bara ner med dig Alfons. Shut up. Sword and Shield, Sun and Moon. Okej. Sun and Moon 4. Lös din body weight. God damn it. Var mitt i här. Du måste bara. Thank you Mr. Coconut. I have to do the body weight. Wait a second, I just fucking. Fan, jag körde över min jävla slabb. Det är magdansen. Okej, okay, that's it. It's a bit of a tight space I'm working with here. Så han får bara en fucking magdans. Sheriff. Okej. Okay. Så. Sun and the moon. Fan, varför ska allting blänka i den här jävla skiten? Fuck. Jag är inte så bra på det här med att öppna fucking packs alltså. Jag är en sån här nob. Ja, jag är en sån här nob. Okej, okay, put the code card here. Because jag tänker inte ge den till någon av er. Du ska inte se bort en kod. Alltså, 1, 2, 3, 4. Boom. Wow, what the fuck. Nob. Okej, okay. Guys. Welcome, that's crazy. Okej, okay, så. Darkness energy. Jag skulle lägga alla kort. Fan vad ljuset ska hålla på att snuska away. Alfons, du är fan en minut efter. Darkness. Fuck, you got energy. Nestball är banger. In game. Rotom Dex. Alltså fan, jag stömer på att ljuset fucking blinkar rakt på det skiten. Alolan Meowth. Cool, too cool for school. Flashy? Stupider. Okej. Jag trodde du sa stupider. Är det här reverse hold? Nej, det är den inte. Okej. Den har bara ass. Ja, fucking Alolan Diglett. Okej. Marini. Jag tror att min reverse hold kommer nu. Nej. Bro, what the fuck? Bro, I can't count. Nu. Fucking Crabrawler. Här. Ooh. Wishy-washy reverse holo. Fight the pole champs. Ja, oh, inte den jävla... Sagg. Okej. Okay. Fyrran igen. Sista kortet. Oh! Bro. Oh, det är så pass alltså. Det är så pass alltså. Det är en easy clap. Damn. Alltså. Fucking Lapras GX. Oho! Pogue Champions. Damn, okej. Okay. The sleeve for today. Tur att jag tog med mina sleeves. Jag visste att jag skulle få något bra. Finns det något som man... Oh. Där laggade du lite kan jag säga. Nej. Finns det någon... Okay, förlåt. Va? Något vad? Din mic kattar alltså, bro. Let me just do my fucking pack opening, man. Om du vill köpa något bra, jag vet inte. Oh, man, the good shit, I don't know.
Amalust. Jag tänker bara öppna ett till fucking pack här på on the stream. The stream fo today. Oh fuck, det blir inte bra den där. Aha, boleröt. Fuck that shit up. Alltså. Fuck. Men okej. Köp first edition box. Bro, jag tror jag rullar i pengar eller Alfons. Stupid head ass. Alfons, du kan ju köpa en. Ja, köp en åt mig, bror. Ja. Okej. Okay. I think it's 1, 2, 3, 4. Okej. Okay. Darkness energy. Poggers. Let's go. Ja. Okej. Okay. Sen har vi... Oh, en great ball. That's great. Puff. Let's go. Oh, Linu, kan den fokus? Oh. Alltså. Nice. Streamer money såklart. Rotom bike. Okej. Oh, Kufant. Jag tror att det är Kufant. Häver näs upp och så. Ooh, elefant. Oh, Baltoy. I'm not sure. Stupid boy. Okay. Salandit. Vänta, like brinner, en brinner svansen. Ja. Cool. Okej. Okay. Ponyta. Cool. Nice. Pogeos. Oui, madame. Min Gino. Oui, madame. Merde. Minocino. Rhyhorn. That's nice. Rhyhorn reverse hollow eller foil eller vad fan. Den är värd typ 10 spänn. Bro, den är säkert värd typ 1 krona. Bro, for the last card, do we have another Pogeos? Pogeos? No, we have fucking Orbital, inte ens hollow. Uff. Oh, nyckelpiga brorsan. Bra, verkligen alltså. Bro, I got my shit scammed alltså. Vad fan, vad har nyckelpiga? Ja, bra one. Nyckel pagan, heaviness, pagan, anal pagan. Fan, det är ingen okay. Så här Börjadalbana som heter nyckelpigan på Gröna Lund, eller? Jo, det finns. Darkness ablaze. Här i kan det finnas kort, kanske. Jonte, om du inte tänker ge mig en kod så kommer jag stänga av på trading card game online. Men, vad fan är grejen? Vad är det för jävla scammer? Åh, fan. Jag kommer bara hit för koden. Vad fan. Bro, jag kommer bara hit för koden. Vad fan tror du? Tror jag är på att vara med eller? Inte. Om du är fucking snäll koden. Kan du få en jävla kod. Jag älskar dig. Alltså jag är ju här för er. Oh. Darkness energy. Nice. Pogeos. Nice. Oh. The bear. The volleyball for today. Kan den fokusera? Oh. Sorry. Vill den fokusera eller vad fan? Snygg fokus, Jonte. Kan du få en sur skit någon gång eller? Ja, jag vill fan ha en skärv. Poltergeist. Ludde game löst in en skärv. Alltså Ludde. Oh, kombosken. Bra ballsack have an ass Pokemon alltså. Bra, look at this. That's a fucking cool. Look at them balls. Ballsack. Yes, okej. Okay. Oh, and Sage. Sage mode type shit. En broccoli. Coolest monk in the jungle. Electrike. Oh, Fledgling. Alltså bro, Sebby, you moving some type of way. Alltså no cap. Mr. Maheim. Mr. Hammahan. Oh, Torchic. Varför är den gjord av lera för? Kan Torchic. Varför fan, vad fan hände med ljuset i mitt rum? Han är
liten fun fact om Torchic. Han är från Balkan. Ja, oh, det är så. Torchic. Pinchurchen. Ja, oh, var kommer den här ifrån då? Här, Irland. Ja, ah, är det Nordirland då? Talon. Pinchurchen. Non-hollow. Damn, fucking asspack. Damn, that's fucking sad. It's so sad. Can we get 50 likes? Jonte, that's cool and all. Kan man få en kod? Bro, if you're nice, bro, I might give you a code or something. Oj, oj, oj. Damn, I'm nice as a motherfucker. Bro, Sebbe, jag köpte koder för fucking 60 spänn typ i förra rekord. Nej. Jo. Du är dum i huvudet, eller? Bro, I do my thing. Kan jag få en kod? Kanske. Du bara söka Pokémon Trading Card Game Online Code. Ja, jag köpte från en jävla sida. Jag köpte, fast man kan inte köpa de bra packen jag ville ha, så jag köpte en jävla B-pack. Men det var ju billigt. Typ. Kan du visa koden? Nej, Alfons. Tänk inte visa koden. Jag snår. Jag kanske visar den sen. Alfons sitter i fjällen. Och, sitter i fjällen och på sin lur med typ såhär, inte ens 5G alltså. Med 4G. Här är koden. Nej, med 3G. Okej, okay, 4 from the back. 1, 2, 3, 4. Energy. Ooh, water. Water. Oh, Stini. Bro, jag fucking stenar dig. Visa koden, du har en val. Bro, damn, jag inte go in Middle East. Det den är, finns ett fett bra kort då, om man fick den GX. Den var fett mycket, men... Eller får jag en Vibrava. Vibrator, ja. Yeah. Putting a shit up my ass. Magic wand. Ducklet. The magic. Han är också från Balkan. Karablast. Damn. Låter som man kommer från the Middle East. Darumaka. Ja, från Indien eller? Ja, sen Larvitar. Larvitar är fan gullig. I do like Larvitar. Fan, kan du fokusera? Bro, sluta larva. Larvitar. Vad ser du som en Moomin-troll nu? Nickit. Duffox, okej. Gollet. Vad är det för kod alla pratar om? Det är kod till ett spel för Pokémon. Kan du fokusera eller vad fan är grejen? Hello? Reverse holo. Ja. Var det på riktigt? Ja. Och en Ampharos. Damn. Det går ju inte bra. Garbage alltså. Damn. Det där var alla packs jag hade också. Det är så fucking scam. Men det är typ 500 för att få... För att få 500. Få larmigt här. Men det är inga 500 då.